Jättevälkommen till den här lilla minikonserten som jag har här i mitt lilla vardagsrum. Det är Gittan Melin som spelar till mig idag. Visst är det trevligt att det inte bara är singback utan ett levande instrument. Och så är det min man Patrik som filmar från alla möjliga håll. Så det ska bli riktigt, riktigt bra det här, hoppas vi. Jag vill fortsätta med en sång som jag har sjungit sedan jag var barn som är en riktig sådär favorit för mig. När vi växte upp, jag och min lillebror, så åkte vi alltid varje juldag och träffade släkten på pappas sida. Vi var 22 kusiner, så det var mycket liv och rörelse och massvis med mat, såklart. Så klockan ett, då åt vi julbord och sen så samlades vi allihopa i farmor och farfars vardagsrum, klämde ihop oss och plockade upp instrument och så övade vi. För sen efter kaffestunden, då åkte vi till vad man på den tiden kallade ålderdomshem. Och så sjöng vi för de gamla där. Och det var alltid väldigt uppskattat. En gång när vi var där, jag kanske var 8-9 år eller så, då kom vi till den punkten i programmet när jag skulle få sjunga solo. Och det tyckte jag alltid var lika nervöst och lika roligt. Och det var Gläns över sjö och strand. Nu fick jag bara sjunga första versen, för sen skulle ju alla vara med och sjunga andra versen. Nu får jag sjunga båda verserna själv. Men någonting som var lite roligt den gången, det var då satt Martin och lyssnade. Han var en av de gamla där på ålderdomshemmet och han var god vän med farfar. Och då när det var dags för min sång, då var det två damer längst ner på bakersta raden som satt och viskade till varandra. Och ni vet hur det låter när två damer med hörapparater viskar till varandra. Ja, ni förstår själva. Och då vänder sig Martin om och så säger han: tyst på er! Nu sa hon den där invalidiserade, armalösa, tösa, sjunga! Nu är det bäst, ni lyssnar! Och så blev alla tysta och så lyssnade alla på mig. Och det var ju väldigt roligt. Jag tog inte illa upp av en sån komplimang, utan tvärtom så var det så fullt av värme och riktig julstämning. Så för mig är det ett gott minne. Och därför så betyder det jättemycket, Gläns över sjö och strand, att sjunga. Och sjung gärna med där hemma där du sitter. Gläns över sjö och strand, skärna ur fjärran, du som i Österland tändes av öron, stjärnan från Betlehem.
Ja, det var Gläns över sjö och strand, denna jättefina julsång tycker jag. Jag firade jul en gång långt borta, jag var i Indien. Det enda som påminde om jul, det var att jag tände ett levande ljus. Annars var det absolut ingenting som påminde om jul. Jag var där och gjorde en så kallad outreach, vi var där och jobbade i en församling under 3 månader. De värsta 3 månaderna i hela mitt liv, om jag ska vara helt ärlig. För Indien, det var jobbigt på alla sätt, tänkbara sätt och vis. Efter den julen så lovade jag mig själv att jag ska vara hemma varenda jul. Jag ska inte åka på turné, jag ska inte åka på någon resa. Jag vill vara hemma. Där vi har riktig jul, liksom. Som vi tycker är riktig i alla fall. Men så kommer det här året då corona slår till. Och ingenting blir sig likt. Men det som de säger att ingenting blir som man har tänkt sig. Det kan bli mycket bättre. Eller ja, det kanske inte kan bli alltid. Men jag tror ibland faktiskt att vissa förändringar som vi tvingas gå igenom kan bidra till det bättre. Ett sånt här år, då kommer vi kanske inte att få träffa nära och kära på samma sätt som vi är vana vid. Men jag tror att man ändå kan göra julen till något väldigt fint för sig själv eller för de få som man får träffa. Nu kan du väl passa på att göra julen precis som du har lust till. Du måste inte göra alla de där måstena som man tycker är måsten annars. Och jag tror ett sånt här år med corona kan lära oss också ganska mycket. För vi har så otroligt mycket att vara tacksamma för. I Sverige är det inget krig. Vi har ingen nöd. Vi lever inte i fattiga läger. Vi har tak över huvudet. Vi har god mat att äta. Och vi har det väldigt, väldigt bra. Nästan alla av oss här i Sverige. Så därför önskar jag att vi tar vara på det. Och njuter av det. Och en sak man kan göra på julafton, det är att titta på TV. Det är väldigt mycket bra program på TV. Av alla de slag. Och en serie som jag brukar titta på kvällen, eller serie, det är ju samma program varje år. Det är Carl Bertil Jonssons jul. Har du inte sett det så titta på det. Det går på en av de 2 första kanalerna. Och jag tror att det är 7 sådär på kvällen. Och den är tecknad. Det är, ja, du får titta själv. Den är så bra tycker jag. Därför att den har ett så bra budskap. Att lite Robin Hood, att ta från de rika och ge till de fattiga. Så vi får tänka på varandra i jul och skänka varandra en tanke. Kanske skicka ett julkort nu, innan jul. Och göra det vi kan för att göra den här julen så bra det går, trots allt som är annorlunda. Så nu blir det lite jazz och lite Carl Bertil Jonsson. Grundprincipen kanske du begriper.
fisk från äktet. Säger allt rent ut. Gängliga dras ut. Skiljer rätt från orätt. Orkar slå bak ut. Tills du lär dig veta. På julen, det tycker inte min pappa om, men det bryr jag mig inte om. Men däremot så har jag tagit med mig en liten dikt som min pappa har hittat. Vi vet inte vem som har skrivit dikten, men jag vill ändå läsa den för jag tycker den är så fin. Och efter det sen så vill jag avsluta tillsammans med Gittan. Tack för att du vill vara med idag, väldigt, väldigt trevligt. Så ska vi avsluta med en riktigt gammal julsalm som jag tycker har fortfarande en sån bra och aktuell text. Men först dikten. Jag vill inte predika. Bara sträcka ut en hand. Det är ett steg på vägen. Jag gör vad jag kan. Tusen röster kan ljuda som en. Som den klaraste stjärnan på himmelen. Då natten är mörk och vägen känns lång. Hörs tusen rösters sång. Genom Vintergatan hörs ett rykte i natt. Änglar som viskar att det kommer en dag efter natt. Glad och hjärtevarm.
en fortsatt riktigt skön december. Och fina adventshelger och en riktigt god och varm och skön jul. Hej då!